De flesta i det här landet skaffar 2 till 3 barn. Jag har 9. Det här är mitt liv. Här är Enoch, han är några dagar gammal. Man får heja på er, alla som har väntat. Ja, hej Enoch. Ja, och fortfarande jättetrött, va? Eller som ni. Själva förlossningen gick jättebra. Ja, man tänker efter. Det gick jättebra faktiskt. Det var som jag hade önskat mig. Jag tror att dansen dagen innan i gröna klänningen gjorde att förlossningen satte igång. Jag vaknade av en sån här kraftig smärta. Och då trodde jag var kissnödig, så jag gick till toaletten och kissade. Och då började verkarna. Så från klockan 6 fram till klockan 10-11 hade jag regelbundna verkar. Vid 10-11 tiden då slutade verkarna. Alltså inte helt. Men då fick jag bara lite verk. Alltså som mensvärk. Bara lite grann som kom och gick. Och då, de höll i kanske i några sekunder bara. Jag var inte riktigt säker vad som håller på att hända då. Jag tänkte, det kanske är en sån här falsk larm. När barnen hade åkt till skolan i morgonen så kom Moses och Emanuel. Det är min systers son. Han är från England, här på besök. Så de kom och hämtade Solomon. Emanuel var ju lite nyfiken och nervös. Och det var första gången för honom att se. Jag var med i en sån där situation när någon ska få föda barn. Is it good that you're feeling pain? Or was it? If it's good. If it's good, in what way? How do you? I don't know, but it's good. It's a sign that the baby's I understand coming. how it works. I don't know, because it's a bit scary, and I've never really. I know. It's good. It's a sign that the baby's coming. It's going to be Oh, delivered. okay, yeah, that's what I mean. Like, Emanuel var så tagen av hela händelsen. Och han bara, tänk, min mamma har haft så mycket ont när hon födde mig. På helt plötsligt så fick han en annan ny tanke. Och sen började uppskatta mamma som födde fram honom. Jag visste att jag skulle in till sjukhuset och visste inte hur länge jag skulle vara där. Så jag hann med lite saker hemma och typ betala räkningar och fixa saker som jag hade gjort klart. Så jag bestämde mig mitt på dagen att gå och lägga mig och vila. Och kanske vid 4 väcktes jag av kraftig smärta. Och då ringde jag sjukhuset igen. Och hon frågade hur många minuter har du mellan verkarna? Och jag berättade att på 12 minuter hade jag bara 3 verkar. Men de här var lite längre än 1 minut, själva verkarna. Hon bara, men det är fortfarande inte regelbundet. Vänta om 1 timme så får du ringa tillbaka och kanske åker in då. Jag bara okej. Men när jag skulle upp från sängen, från vilan, kunde jag knappt stå. När jag hade kissat, jag kunde knappt sitta. Tänkte, oj, så fort gick det. Jag hade tänkt att jag skulle åka till sjukhuset innan barnen hade hunnit hem igen från skolan. Men det blev inte så. Barnen kom hem vid 4-tiden. Och då måste jag ha legat någonstans i en av rummen. Det var svårt att prata och svara allas frågor då. Men det var skönt att de var hemma också. Och efterhand så tänker jag att det var kanske bra för dem att se att mamma har så ont när hon ska föda barn. Jag hann aldrig ringa tillbaka för att det blev så intensivt, alltså verkarna blev så intensiv. Och då kunde jag inte stanna hemma längre. Då bestämde vi för att åka in. De som åkte med eller följde med var Moses, han körde bilen, och Emanuel och mamma. Jag trodde att bebisen skulle komma i bilen. För det var någonstans vi fick stanna, det var kanske trafikljus. Och då tänkte jag, om vi stannar här några minuter till så kommer bebisen. Och kristverkarna började komma i bilen. Så jag kunde knappt sitta. Så jag låg mig nästan, jag försökte ligga men det gick inte heller, det var proppfull med folk. Och när bilen kom fram så hade vi barnmorskor som väntade på oss med en rullstol. Jag kunde knappt stå på benen.
Det ser ut som jag spelar teater, men det var på riktigt. Öppna benet nu. Öppna benet Barbara. Lyft det. Vi måste in. Jo, det kan du. 2 sekunder. Men så vi rusade in i sjukhuset och när vi kom in så tog det bara mindre än 10 minuter och då gick vattnet. Jag fick ha lustgas som smärtlindring. Det var bara det. Fick ingen dropp, ingenting. Tryck på varandra. Tryck på. Behåll luften och tryck på. Jättebra. Och sen några minuter efter, kanske 4-5, det kanske var 60 minuter efter, då kom bebisen ut. Efter 3 krystvärkar. Så det gick väldigt fort. Barnmorskorna hann inte registrera allting. Barnmorskorna kollade att allting var okej, att jag hade inte spruckit. Och jag tror de gör en grej också när bebisens huvud håller på att komma ut. Att hon lägger ju fingrarna där det brukar ju vanligt spricka. Det finns en komplikation som heter fistula. Det är en förlossningskomplikation som gör att man kan spricka, eller kvinnan kan spricka. Om man har haft värka väldigt länge och bebisens huvud kanske fastnar. Inte fastnar, men stanna och trycka väldigt länge. Man spricker från slidan ända bak till rektum. Det som händer efteråt är att man kan bli inkontinent. Och sådana komplikationer kan man förebygga, eller förebygger man jättebra i Sverige, så det är sällan det händer, eller det händer nästan aldrig. Enligt statistiken. Men det händer ju, det är vanligt, och det händer ju vissa världsdelar, till exempel i Uganda är det vanligt, och på landsbygden, och kvinnor lider i tystnad. De pratar inte om sånt. Och de kanske inte heller söker vård för sånt. Det kanske inte finns. Efter bebisen kom ut så kändes det som, vilken lättnad. Så kroppen är trött. Man vill gärna sova och allting, men glädjen är ju så stor att den överväger ju den här tröttheten och allting. Och sen att få hålla bebisen i handen. Det kändes som en mirakel. Det kändes också så här: wow, bebisen har gjort det. Den har klarat sig och jag har klarat mig hittills. Så det var jätteskönt faktiskt. När vi kom fram till förlossningen, då följde Moses med. Ända fram till förlossningsrummet. Men sen gick han ut igen under förlossningen. Och sen fick de komma tillbaka med Emanuel. De stod där ute och väntade. Och just den bilden påminner mig om hur det ser ut i Uganda. Man är skjutsad till sjukhuset, släpper av dig och väntar utanför eller väntar hemma tills barnet kommer. Männen är inte med under förlossningen i Uganda för att själva eller hela systemet inte gjort eller anpassade för att män ska vara där. Man sjunger Jag må ha lever. Det lämnar jag till dig. Kvinnor får det ju i såna stora långa salar. Så man kan inte kanske ha, eller man kan inte ha sin man där när det är en annan kvinna på nästa säng och kanske 10 som sitter och väntar för där barn. Sen ringde vi till barnen hemma och berättade att bebisen hade kommit. Alla bara, vad det gick fort. Jo, och sen ringde vi också till John till Uganda på Skype. Och han var jätteglad också. Så han fick ta del av förlossningen på det sättet. John var med när jag skulle föda Solomon. Och det var hans första gång att uppleva en sån där, eller vara med. Han har 2 barn sedan tidigare, men då fick han inte vara med på förlossningen. Och han tyckte faktiskt det var jobbigt när jag hade jätteont. Ibland visste han inte exakt vad han skulle göra, men han tyckte det var spännande efteråt. Det var kul att han var med som stöd. Och när han åkte tillbaka till Uganda, han förespråkar för just att män ska hjälpa sina kvinnor med båda under graviditeten och förlossningen och efter det. Så han tyckte det var en bra upplevelse faktiskt. Det här skulle också varit ett plus för honom att vara här, men det gick som det gick. Efter mina förlossningar
tidigare förlossningar har jag alltid legat kvar och på BB. Men den här gången fick jag inte ens gå på BB. Det var fullt faktiskt, så de. Och jag fick bara stanna kvar på det där förlossningsrummet. Och efter 5 timmar fick jag skickas hem. Ja, det är till en brist på förlossningsplatser i Stockholm. Och det är några sjukhus som lagts ner. Ja, det var nog jobbigt faktiskt. Bebisen sov inte den natten. Han bara skrek och ville äta och han var lite ny miljö faktiskt. Och så vilade ingenting. Sen på morgonen så sprang Solomon till mig som vanligt. Och sen fick jag gå upp, men mamma hjälpte till. Men alla ville ändå komma, de var där. Så jag var där när de gick till skolan. Så vi fick vila lite på dagen när de hade gått till skolan. Just nu är det lite... Vi håller på att hitta någon bra rutin. Jag är inte riktigt... Jag går efter bebisen. Vaknar han så går man och tar hand om honom istället för att kanske göra något annat. Så det är... Jag har 2 bebisar, eller 2 barn nu hemma. Bebisen och Solomon. Som jag stannar med på dagarna och tar hand om. Min mamma är också här och hjälper mig. Och de andra barnen är också jätteförtjusta. Jag tar hand om och håller bebisen och hjälper till. Så det funkar på det sättet. Jag vill tacka för det här avsnittet och vi ses igen snart. Hej då!